Vad har det varit? Varför har du inte bytt om? Jag skiter i stallmålen, Johan. Va? Jo, jag fick leta en stund, men sen hittade jag... Men det är klart du ska komma. Det kommer massor med tjejer. Och Nadja Nilsson kommer också. Va? Kommer Nadja? Alla kommer på stödbollen. Jag har ingen maskeraddräkt.